You're coming out.
mycket. Vi tänkte avsluta kvällens deltävling och sikta mot stjärnorna med en sista gästartist. Vi får tillkalla mörkrets makter för att få fram den gästartisten. Han är nämligen inte längre med oss. Men vi ska se om vi kan locka hit han. Det är alltså en kille som kommer från andra sidan graven. Han är var sångare i ett band som heter AC. Och den här killen heter då...